Tack herr talman. Än en gång, för femte gången, debatterar vi tragiska dödsfall på havet mellan Afrika och Europa. Och Sanningen måste sägas, båtmigranterna kommer att fortsätta dö så länge EU belönar illegal migration med uppehälle och välfärd. Migranterna är ofta från Bangladesh, vars befolkning växt med mer än 40 miljoner de senaste 20 åren. Från Pakistan, som ökat med 80 miljoner under samma tid. Hur ska era lagliga vägar kunna möta ett migrationstryck som bygger på den befolkningsökningen? Se sanningen i vitögat. Följa Australiens exempel genom att flytta asylprocessen till tredjeland, land, avvisa alla migrantbåtar och sluta belöna illegal migration med asyl och välfärd. Ni säger nej till det. Det enda som lyckats stoppa döden på havet. Fler lagliga vägar kommer inte att göra det och då kommer båtmigranter fortsätta dö. Det enda som då återstår är helt öppna gränser för ett Europa som snart inte står att känna igen. Var ärliga, är det egentligen det ni står för?